features on board this aircraft. We ask for your attention during the demonstration. After the demonstration, the summary follows in English. Thank you. Europeira Park, Lewis-Avik och Sutrekta utgiver nytt. Flåfärre hever 890, tvär framman, skyra iver vansnum och tvär attan. Alla godare är mesta vid grönan och skjutan exerkälten och alla hava nejsteskott. Och i nejste och vissa kjolle som stryper gav det någon lejt nejten när. Tjevika ätor kvart jag närmast och hur egen gav rabatt attan för tion. Till att spänna till och uttrykta bälte, fäste spänne och stramme stroppen. Till att lösa tion ur lite över av parsten av spännen och vit med att jag till alltid att vara uppbunden och med att jag sitter. Fett den låter sig kabinne, detta sårandes masker är lugn i flyvetion. Tog i maskerna i mötetion, lät tjäna i vår nös och mån och andas och vant. Lät det till ny äkna masker och arrention hjälpa öron. En gärdiga väster under kvarion stål i tunnöjda hans såläges. Tog i västen nyr om hötte. Lät jag lyssna ena för luft och mina. Fäste spänne och tott i oj. Givet gator att västren ska plassas upp åttan för flå för vi att hala och reja knarvan. Er och lyda luft i västern och plass så i monsetje. Västren är utgjort och vi har med kjolverskande ljuset och flåmarsen över reja västern. Tryckta pläje ligger någon man om framme av fyrtion. Vi när jag läser detta pläje. Tryckta pläje visar ägstna kvossotin skulle du sita om nejlet verre. Vi är nu utlöja för att stäga vinnerliga trycka att tiden är uppbunden och att vittna köljer uppe. Stola bärtjet ska ratta, stola armaren ska läggas ner och båret framöver knarvas fast. Vi tackar fyra att tiden har fyllt vi och inte den gråa fler. Ladies and gentlemen, we will now brief you on the safety features of this aircraft. There are 8 emergency exits, 2 in the front, 4 over the wings and 2 in the rear. All doors are marked with a green and white exit signs, and each door is equipped with an escape slide.